du menar när det kommer en sån här riktig... En fis fast det blöt fis, ja. Oj. Mm. Mm. Ja, men jag kommer tillbaka snart. Mm. Mm. Du får starta. Spelar ni? Jag börjar. Jag tyckte det var så intressant diskussion vi hade. Så att vi har lyssnat här en stund. Ja, det är i alla fall här ska spelas Minecraft. Vi tittar på och med oss har vi Friskman. Och Berel har gått på toaletten för han skulle... Ja, gör nummer två. Kasta vatten skulle han väl göra, men... Nej, han snackade om två hela tiden. Dubbel grejer och ja... Ja, nej. Dubbel... Han skulle kissa. Mm. Då har vi redovisat hans kommande toalettbesvär, eller... Besvär? Ja, det tog lopp alltså. Ja, ja alltså, han har ju väldigt svårt med att kasta vatten. Ja. Det är ju prostatan då som klämmer. Mm. Han börjar bli gammal. Han är ju pappa och allt. Ja. Men ja, ska jag säga så Bored to Death, min kompanjon Friskman, Rotten Face. Han har utrustat mig med kullersten som jag fick så generöst. Ja, du tjater ju så förbannat så. Ja. Så att jag fortsätter där bygga, han inte vill avsluta här så att jag har i alla fall på att bygga en, ja, jag vet inte vad det blir. Det blir ju inte så jävla mycket djungel och chaufrös. Alltså vi är ju i djungeln, men det är inte så här vanliga kojorna. Utan det är... Vi är någon sån här form av gammal inka... Folk, ja. Ja. Det är står ett jävla får uppe i ett jättehögt träd, liksom. Mm. Mm. Och det är lite fånigt att, de kan spana i... För det kan de väl göra, spana i... Ja. Nej, jag vet inte, man kanske ska bara släppa hela idén att Minecraft på något sätt kan vara verkligen stroget, liksom. Ja, jo, men samtidigt då. Alltså, det så går ju mot min vilja, helt klart, men... samtidigt så kan man ju ha en åsikt om saken, tycker jag. Ja. Vad är det nu ni kivas om? Nej, Minecraft och verkligen stroget, gamla utarbetade diskussionen. Ja, men fast ändå, man skulle ju kunna se till att olika kreatur inte kan spana upp i träd. Alltså det är faktiskt lite, ja, det lite fånigt. Nu ser vi här på Friskmans bristande symmetri. Nej, det är fan symmetriskt från där ändå. Vad definitionen på fånigt är, eller? Mm. Eller? Nej. Sätter sådär. Bredda lite grann. Mm. Jo. Får du se till att bredda på den här sidan också? Det är gjort. Ja. Mm. Får se vad ändå. Så får man väl snygga till lite med facklarna sen när man har byggt klart. Ja, precis. Sätta ljuset lite finare. Så. Lite finare. Ja. Ja. Hade du tänkt att behålla det där trät i mitten där, Rickard, eller? I mitten? Ja. Ja, det hade jag tänkt. Eller ska vi kapa det rakt över så att det är det enda som inte sticker upp? Mm. Det kan vi göra. Nu har jag en design här. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Mm. Det här blir... Nu när jag tänker efter lite oval form. Men det gör ju inte. Nej. Friskmans design. Min design. Jaha. Hans orddesign och design. Det är ju... Design det med. Ja. Typ artistisk design. Det vill säga, ingen designer inblandad. Mm. Att det bara inte är en slump. Ja. Hur går det? Hugger du trä med en kobbel? Jag har ingen yxa, vet du. Vad heter det? Men. Men. Vadå? Du fick blad. Oj. Ja, det räknar man med när man minar i närheten av dig. Nej. Nej, men du fick ju bladen. När du hackade med kobbel så fick du bladkronorna. De gick inte sönder. Alltså.
Det kan man väl bara få med shears annars? Ja, jag har en shear. Jaha, du har varit på med dem? Ja. Ja, förlåt. Ja, det är okej, Rickard. Men jag kan inte plocka upp den. Är det lag på... Jag vet inte. Eller har du fullt i inventory? Nej, långt ifrån. Långt ifrån? How far? Very far. Kan du plocka upp den här? Eller ser du att det ligger någonting här? Ja, det gör det. Det ser ut som ett fån som bara står där och tittar. Nej, det kan jag inte. Du kan få de här. Det var dina. Ja, men kan jag inte... Jo, det kunde. Ja. Det här kommer ju reta gallfebern på mig. Ja. Varför säger man gallfebern? Ja, jag vet faktiskt inte. Nej. Ja, galla, vart kommer det ifrån? Alltså, vilket organ? Gallblåsan. Ja, okej. Okay. Och den kan man ha feber i? Tydligen då. Ja. Eller så man kan ha en infektion där som åberopar, eller ja, gör så att man får feber. Ja. Ja. Mm. Gallinflammation, eller? Så vara. Mm. Får man feber av både inflammation och infektion, eller hur är det nu? Ja, det vet jag inte. Fråga doktorn. Mm. Ja, det är det. Ja. Doktor Lundberg. Ja. Ja. Nu ska vi se. Vi får nog ta och leta lite här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 där. Ja, det här var ju jävligt snyggt, Johan. 2, 3, 4, 5. Det är min uppgång där. Som... 10. Men jag skojar. Nej. Är du så här jävla bredarslad så att du behöver 3 breda ingång? Ja, det är. Mm. Jag tycker att du går till angrepp här. Bara för att jag är lite rund i baken. Ja. Rund i gumpen. Det finns vissa som gillar former. Även på killar. I like big butts and I can't hop. Ska vi se här. Vi får ständigt slut på trä. Så att... Ett återkommande dilemma. Ja. Eller vad heter det? Ja, så heter det väl. Ja. Förutom man kör creative. Ja. Tackar. Vad du säger. Kan man inte klättra på de här rankerna som går till? Nej, de som inte har hänger på eller växer på något utan bara hänger kan man inte. Alltså, jag är lite halvnöjd över den här designen. Ja, vad skönt. Att någon är det. Ja, precis. Nej. Nej, men jag är ju... Det är ju exemplariskt, alltså. Nej, men... Typ. In i minsta detalj. Det var ju jätteimproviserat, det här. Mm. Och så var det... Det var en mysig känsla. Jag har aldrig sett någon byggt så här fult innan, så att... Ska vi inte ha... Ska vi sätta igen? Typ... Så här. Jag tar bort... Så, nu ska vi ha lite sand. Nu ska jag göra glas. Sunroof. Yeah. Mm. Jag bygger lite på den här konstellationen. Yeah. Du kommer ju ha en åsikt, men ja. Ja, så det är sällan han inte har. Det är ju redan fulländad design, så att det är helt klart. Alltså, just nu känner jag att du förstör ju bara. Jag kan inte se vad du gör. Skönt att du är ärlig. Det är min naturliga inställning. Ja, jo. Nu ska vi se. Böcker tillbaka. Ja, du är så elak. Han är ärlig och ärlighet vara längst. Mm. Ja, precis. Förutom när man ska försöka få en kvinna i säng. Det pysslar ju inte du med. Nej. Nej. Jag tror du kommer gilla den här designen, Johan. Jag ser ju direkt nu att jaha, du. Nej, va? Skulle vilja ha creative nu. Trycka 2 gånger på space och kolla om den sitter någorlunda okej. Okay. Ja, det blir nog bra. Möjlighet att komma upp i den här avsatsen nerifrån. Ja, vill du ha det alltså?
Någonstans så skulle det vara bra om man hade, om jag säger att någonstans är precis där. Så skulle inte det vara något bra, nej. Nej, vad är det för? Gör en bro. Jag är så trött på att se dig. Så du kommer hit. Gör en bro under så du kommer dit. Ser du hålet eller? Ja. Då är det i mitten. Då behöver jag ingen bro, men vad jag skulle behöva är... Nej, men whatever. Nu har inte jag... Har du några stegar du kan langa ur? Nej, men jag kan bygga. Jag har inte heller några stegar. Jag tycker att du kan hålla dig där nere. Ja, det är det jag tittar på, Johan. Smaka på mig, Lars. Ja. Behöver du svulf? Stegar? 1, 2, 3, 4, 5 kanske. Jag får inte upp en enda de ramlar ner. Oh, don't make me go down there. Få helvete. Denna inkompetens man har att göra med. Ja, stackar. Att du inte kan kasta stegar som folk. Jaha, nu var det ju stegat här också. Jag som var nere och hämtade dem där. 6 stegarna. Ja, nu kan vi gå upp där. Jaha. Jag kommer inte in här. Kyrka inte på min rumpa. Din breda röv. Ja, inifrån var det inget fint. Nej, jag vet. Utifrån är det... Men i och för sig, det går ju att styra upp. Vänta då, så gör vi det snyggt inifrån också. Men jag föreslår ett annat materialval än just... Ja. Jag exemplifierade bara, Johan. Ja, precis. Vi tar och hugger ner där. Och jag skulle gärna vilja att det skulle påminna om min... sluttande panna så att den tredje raden överskippa den så har vi bara... Jag och Johan kom överens, gjorde vi inte det Johan, om att vi skulle starta metalband. Slopping Foreheads. det är ju mer punkband, är det inte? Ja, det kanske det. Både alltså på flera nivåer tänker jag liksom. Alltså, namnet i sig låter mer punk och sen liksom primitivare musiken då, alltså nu står vi och harvar 2 ackord för att det är allt jag kan komma ihåg. 3 ackord brukar det vara med harvar. Ja, precis, men jag tror att vi ska vara lite banbrytande där och vara mer punk än vad brukar vara traditionellt. Ja. Ja, men det där vart för tjusigt. Det är som någon jävla iglo typ. Ja, precis. Det vart det väl. Så jag vill ha lite en bungalow. I nästa avsnitt så ska vi gå in i Nether. Asså. Du, alltså någonting som inte har hänt på länge. Mm. Timer har jag glömt där igår. Okej. Okay. Så att vi kör på känn i det här avsnittet. Ja, och du är ensam ansvarig för timern så att Visst är det så. Precis, eftersom dina tittare inte har kommit med några förslag än. Nej. Det har de visst det. Asså? Ja, och jag i sista videon jag la upp på Skybox Survive. Snacka om hatad kommentator i så fall. Om det är någon som kommer med något riktigt bra förslag så att säga. Ja, det precis. Det finns ju bara dåliga förslag i den. Nej, men förslaget var att jag skulle sätta en lapp, en påminnelselapp på vinflaskan. Ja, det var i och för sig humor. Ja. Så, kanske ska jag ha lite belysning uppe på det här taket, kanske, eventuellt. Uppe på. Uppe på dig. Ja, vi har glowstone dust i gamla förrådet. Men är inte det exceptionellt? Nej, just det. Jävla otjusigt alltså. Nej, det är jättefint. Om du kör väl valpkraft? Nej. Nej, okej. Okay. Men gå och hämta glowstone dust. Får skylla dig själv.
Hörde du att jag sa det med lite förakt i rösten? Nej. Ja, nej. Så bortfärdande, usch. Äter du bajs? Nej. Men nu genast så känns ju det här glastaket lite för lågt. Så jag skulle vilja ha en nivå upp på det. Gör en liten kupol av glas. Ja, precis. Det är ju det jag tänkte göra. Kupol. En, två, tre, fyra, fem, sex. Det blir inte mycket tänk. Nio! Nej, sex. Skulle du kalla det här för kupol, Johan? Men alltså, underifrån så kommer det uppfattas. Kolla här nu. Säger symmetri för kisten. Ja. Du skulle, de här i mitten skulle du faktiskt kunna höja upp sätta. Ännu. Nej, då följer inte den naturliga linjen i huset. I övrigt. Den organiska utformningen. Nej, precis. Den strömlinjeformade är den dynamiska designen. Jag är benägen att inte hålla med dig där, Johan. Nej, men... Dynamisk design. Är det typ som en lerklump då, eller? Föränderlig. Ja, precis. Nej, den är odynamisk just nu. Och då hoppas jag att det är frisk man fattar vinkeln. Oh. Oh. Oj, oj, oj. Oh. Förresten, ska jag säga så här. Att jag idag, den 25 är idag, va? Ja. Mm. Inte drog, vi drog personbästa bowling. Oj då, vad ligger ditt rekord på? Är det uppe på 200? 301 eller? Nej, 211 bobblar. Ja, det är jättebra på riktigt. Grattis, ja, det är helt... Tack, tack. Finns, ja, bildbevis uppe... Finns bildbevis uppe på Facebook? Åh, friskt man! För du har ju kamera i din mobil, så du kan ju inte använda det som underflikt då. Nej. Hey. Men alltså det är taget, det är en utskrift jag har tagit kort på. Så ja, okej. Okay. Från bowlinghallen. Ytterst manipulerad. Ja, precis. Photoshoppad. Mm. Den måste extendas. Darn. Jag tycker det är lite otäckt mörkt här i mittregionerna. Jag är så rädd för mörkret, förstår ni? Ja. Undrar om det är någon på hela jorden som är rädd för mörkret. Ja. Ja, eller om rädda för fotonbristen. Precis. Du, förresten. Jag hade en liten diskussion, eller en ja, en liten fundering idag. Finns det något arbete där man inte får ta skit i? Någonsin. Oj. Alltså att det kan finnas ja. Folk, alltså kunder eller så här. Alltså, ja. Inte av chefen nödvändigtvis. Jo, alltså det, ja, det behöver inte vara chefen, nej. Nej, precis. Mm. Men alltså, jag tänker så här, typ, om vi bara designar arbetet så här utifrån kriteriet att man ska inte ha med kunder att göra och man ska inte ha någon chef. Mm. Typ. Men, ja, men finns det ett sånt arbete? Ja, om vi tänker lite science fiction så här, liksom, jag är på ensam utdrag ute i rymden och har förlorat all kontakt med omvärlden. Ja. Och så, och det är one way mission. Mm. Men du kan ju få ta skit i din frånvaro om man säger så. Ja, okej, okay, ja, jo. Mm. Men om folk inte vet om vad jag gör då, för jag kan inte rapportera. Så, alltså, ja, det är lite, säga, lite långsökt tycker jag. Långt, nej, men alltså, det är ju en yrkesroll liksom, världsräddare. Ja. Strandade... Intergalaktisk avskärmad räddare. Ja, fast ja, nej, jag vet inte om jag godtar det faktiskt. Ja, det var lite väl utsvävande tycker jag. Bra att du håller med mig där, Rickard. Ja. Ja, vi ska hålla oss till verkligheten nu. Ja, finns det någon jobb? McDonalds? Nej. Okej, okay, då kan vi ju.
Nej, men vad skulle kunna vara ett låt oss begränsa oss i diskussionen. Nej, men alltså det jobb jag skulle kunna föreställa mig, det är ju någon sån här att man är egen alltså och handlar med aktier exempelvis. Ja. Vem är det man ska ta skit av då? Ja, är man framgångsrik så nej, då man får, det är ju under kriteriet att man inte får vara framgångsrik, för är man där så kommer ju folk börja lära känna eller veta vem man är och sådär. Ja. Eller man kanske kan handla anonymt aktier. Det vet inte jag. Ja, det kan man väl göra. Så man kan vara en anonym framgångsrik aktieägare. Ja, ja, det borde man väl kunna vara. Jag vet inte hur det är där, men i alla fall... sig, typ, om man ska vara laglydig också, så då ska man väl rapportera till skattemyndigheten. Kronofogden, ja. Nu har jag pengar igen. Och då du vill jag betala av mitt skuld. Så sitter de där, ja, där sitter den jävla idioten och tjänar pengar på aktier. Där, då får man ta skit. Ja, nej, men det skulle ju kunna komma en hel del skit från allmänheten i alla fall, om de vet att man pysslar med det. Ja, men, alltså, det är än en gång om man får designa ett arbete. Ja, det... Ingen måste ju veta att man har en verksamhet och typ hur går det att ha en verksamhet? Alltså, det blir svårt att ha typ någon typ av inkomst då. Ja. Mm. Ja, för det är ett kriterie för att det ska räknas som arbete. Ja, alltså enligt, ja, det ska vara lönearbete då. Okay, på ett eller annat sätt. Ja, då vill jag utlysa att det är en paradox om jag inte får använda mina rymdfärdsexempel. Ja. Ja, jag är nästan benägen att hålla med. Kom ni på något förslag annars, eller var det aktierna ni tyckte var ett vinnande koncept i den diskussionen ni hade, Friskman? Ja, jag vet. Nej, alltså jag tror nog det var svårt att komma på någonting. Alltså. Ja. Det låter som en utopisk filosofisk fråga. Alltså, om man säger så här, jag tror inte att det finns som vanlig löntagare. Nej. En tror anställning jag. Alltså. Nej, ja, alltså jag tror att först mot... Eller nej, ja, nej. Alltså, ju för sig... Jobb är frisk man. Men om man ja, nej, om man har en ekonomisk för att man kan ju arbeta för pengar, men låt oss säga att man själv inte är den som får pengarna. Ja. Okay. Men hur tänker du då? Ja, men liksom låt oss säga att jag har ett självmordsuppdrag och sen eller i och för sig, det är skitsamma om det är självmordsuppdrag, men någon kommer du ju få skit om. Probably. Nej, alltså man behöver inte säga att man måste få skit, men potentialen finns ju. Ja. Att få skit för, alltså nu har ju inte jag avslöjat vad sysselsättningen är, men själva upplägget är att typ de pengarna sätts in på ett konto som någon annan får. Typ välgörande ändamål eller? Ja, antingen det eller låt oss säga att det är en individ. Jag arbetar och du får pengarna. Och låt oss säga att just du är typ dövstum, så du kan inte snacka skit eller säga någonting. Ja, nej. Jag vet inte om jag godtar den. Så. Ja, du sprudlar ju av fantasi i Valpskott i alla fall. Ja. Det är helt klart. Mm-hmm. Ja, här har vi Nethergate. Jag har inte ens reflekterat. Nu ska vi ta i nästa avsnitt. Ja. Okej, ja. Jo, sabba inte allt nu. Ja. Jo, för sig, apropå timer-haveri och ja. Nu är det ju snart dags för nästa avsnitt, nu när jag ser den här porten här borta. Så att, nej, men det är väl dags att runda av det här avsnittet och diskussionen, och så har vi något nytt spännande att diskutera. Eller ja, vi ska väl utforska och se. Typ ja, typ jag har lite funderingar som tänker dela med mig i nästa avsnitt i alla fall i början av det, innan vi går in i porten. Så ja, ni är välkomna att hänga med i det här avsnittet. Och På återseende. På återseende, tack. Hej. Hej.